breddad rekrytering hos oss. Vi besöker 4 av de 8 orter som deltagit i Fler vägar in, breddad rekrytering. Den första blir Borås. Vi behöver all arbetskraft vi kan få framöver för att lösa de utmaningar vi har och den service vi ska ge till de som bor i Borås. Jag heter Camilla Jansson och jobbar som förhandlingsstrateg i Borås Start. Och min roll har varit med att diskutera anställningsrollerna framförallt, men också Borås stads totala kompetens- och bemanningsutmaningar. Möjligheterna som jag ser i projektet är ju att vi har jobbat över hela staden och varit flera olika aktörer. Det belyser ju resursen hos de enskilda individerna och gör också chefer medvetna om hur vi kan jobba med att ta tillvara på alla de resurser vi har. Jag heter Sami Kreutz och jag är enhetschef för enheten trygghetsinsatser. I min enhet ingår det 2 delar. Den ena delen det är stadsdelsvärdar som arbetar här på Norrby. Och de arbetar med relationsskapande insatser. Och den andra delen är det Mobile Info Center som är ett mobilt team som arbetar med information kring avfallssortering och brandsäkerhet. Och den här OVP:n som vi står här bland annat så att säga, ingår i det här projektet. Vi i min enhet just i den här delen har vi flera olika anställningar. Bland annat har vi fler vägar in. Och det funkar jättebra där. Jag ser att människor i det här fallet kommer till en arbetsplats där de får chansen att visa vad de klarar av, vad de kan och även är en tillgång för enheten. Utmaningen som vi ser i projektet det är ju framförallt att se långsiktigt och se till den enskilda individen. Att se möjligheterna hos individen och också se det som en resurs. Så det behöver verkligen staden jobba med som helhet. Nu beger vi oss till Skövde. Sofia Myrman heter jag och är HR-chef i Skövde kommun. Och min roll är egentligen tillsammans med arbetsmarknadsenheten och verksamheten föra in projektet i Skövde kommun. När arbetssättet startade, för jag vill hellre använda ordet arbetssätt, så såg vi en brist inom vård och omsorg och inom skolan av resurser. Och då behövde vi jobba för att få andra resurser in i våra verksamheter. Och ett sätt var då att få de som står lite längre från arbetsmarknaden intresserade av våra tjänster. Så därför började vi med Skövdemodellen och breddad rekrytering. Jag heter Åsa Warnemark och är enhetschef på kommunrehab i Skövde. Vi har haft serviceassistent sedan kommunen startade med detta. Så att jag var en av de enhetscheferna som hakade på från början. Min uppfattning är precis densamma som den var från början. Jag hade väldigt positiva förväntningar och det har infriats. Vi har kunnat delegera uppgifter såsom att sköta bilar, både tanka, tvätta, boka service, sköta tvättstugan, köket, packa upp förråd. Det finns väldigt många sådana kringuppgifter som någon måste göra. Något som är väldigt viktigt är att man får rekrytera serviceassistenter på samma sätt. Man har en anställningsintervju och man har ett urval och man känner att man hittar en person som funkar i verksamheten och den känner sig också utvald och den får söka jobbet som ett vanligt arbete. De viktigaste lärdomarna i projektet är samverkan. Det visste vi redan innan, men det har ytterligare bevisats genom det här arbetssättet som vi jobbar på i Skövdemodellen. Också att politiken står så tydligt bakom arbetssättet och även verksamheterna ser nyttan av det. Det har varit framgångsdelar i arbetssättet. Arbetssättet kommer att finnas kvar i Skövde kommun. Det här är en framgångshistoria och vi jobbar på ett bra sätt i samverkan. Så själva arbetssättet det kommer att finnas kvar och vi kommer att fortsätta att jobba på det här. Kanske också jobba vidare med interna karriärvägar så att vi får
ytterligare steg mot ordinarie tjänster. Nu har turen kommit till Gävle. Alla måste tänka själv, vad kan jag bidra med? Vad kan jag göra? Kan jag öppna dörren åt den här personen? Jag heter Therese Eriksson och jag jobbar på arbetsmarknadsenheten som konsulent i Gävle kommun. Och sen jobbar jag 50% i projektet breddad rekrytering, fler vägar in. Förskolecheferna var ju väldigt positivt inställda till att de ville prova någonting nytt. Och att de behövde en förändring. Så när vi kom ut på de här workshopsen som vi har haft med cheferna och alla medarbetare på förskolan så var det väldigt positivt att höra att vi måste ha en förändring, vi måste göra någonting annorlunda. Maria Hall heter jag. Jag jobbar som förskollärare och pedagogisk utvecklingsledare här på Källbackens förskola. Och min roll i projektet har ju varit att jag har haft en handledande roll gentemot förskolestöden som vi har anställt utifrån det här projektet. Hos oss fungerar det väldigt, väldigt bra. Vi är jättenöjda över att det har kommit en till yrkesroll hos oss. Vi ser verkligen nu att det är något som har fattats hos oss. För att annars läggs de bitarna på förskollärare och barnskötare. Och vi har ju också andra uppdrag och uppgifter som vi ska göra i vårt yrke. Men fler utmaningar som vi också har, det är ju att fler chefer måste våga ta steget att använda sig av matchning vid rekrytering. Ja, den här är toppkandidaten. Ja, men man kanske vågar satsa på den som inte är högst i högen. Men som när de väl får chansen gör ett jättebra jobb likväl. För att man måste bara få komma in på arbetsmarknaden och prova. Nästa anhalt, Stockholm. Jag heter Christian Kinstedt, är HR-chef i Skärholmens stadsdelsförvaltning och min roll är att egentligen representera alla av stadsdelsförvaltningens perspektiv i den här frågan. Vi tycker liksom att kompetensförsörjningsprocessen är så pass viktig så att vi måste titta på alla möjligheter som finns att kunna hantera den frågan på både kort och lång sikt. Så av den anledningen så valde vi att hoppa på det här projektet. Jag heter Johan Vedenius och jag är enhetschef i Stockholms stad. När man tar emot en serviceassistent så tänker jag att det är viktigt att förstå att det är en medarbetare med särskilda behov. Men det betyder inte att den inte är kapabel och inte har kompetenser. Så att det är väldigt viktigt att titta på vad är den här personens styrkor och viljor. Och kan man tillgodose det, då kommer man få en fantastisk medarbetare utifrån min erfarenhet. Ett argument jag ibland hör från verksamhetshåll är att man vid en sån rekrytering och man anställer en person med funktionshinder att man måste anpassa då de krav som den här personen har eller behov. Och det måste man ju göra, det är ingenting att sticka under stol med. Men enligt mitt sätt att se det så det behöver ju en chef göra med alla sina medarbetare eftersom vi alla är olika. Funktionshinder eller inte. Så att, jag tycker inte det är ett jättestarkt argument faktiskt. När jag först kom i kontakt med breddad rekrytering så såg jag det mer som en möjlighet att hjälpa en person att komma in i arbetslivet. Idag så ser jag det som ett sätt att resurseffektivisera utifrån en budget. Vilket jag tycker verkligen måste belysas att det är inte bara någonting man gör för personen utan det här är en synergi både för arbetsgivaren och för deltagaren.